Hello guys! Nya hästar! Vi har väntat på de här drakhästarna nu i typ över en och en halv månad sedan vi fick en spoiler. Jag är så taggad på att se dem. Jag är även så taggad på att se vårt nya ridhus med så mycket nya funktioner som vi ska gå igenom. Jag har med mig Jesper. Hej. Ja, hello. Hej. Dina hästar mår skit, jag är ursäktas. Mm, men vi sticker ner till där alla de här andra brukar stå. Vid Gary Goldtooth, var det nu än är någonstans. De är ju vid mellan Moorland och... Pinta, du vet det här midsommarstället typ. Ja precis, jag är bakom det där huset. Yes. The old haunted house thing. Jag trodde heller inte vi skulle få de nya husdjuren har satt modellen av de här pandarockerna igen. Vi har fått mer pandarocker. Oh. Jag trodde inte vi skulle få fler. Jag trodde vi skulle få typ så här. Ugglor eller någonting. Kanske därför de vill göra det. No, probably. Ugglor har ju varit jävla kul också. Ja, och... Till en papegoj igen eller något. Ja, men jag tänker mer på sånt de redan har satt in. Jag tänker liksom... Mm-hmm. Men jag tycker det är synd att de valde pandarockerna igen. Ah, dina hästar var nice. Det är långsam. Ja. Förlåt, jag vet inte. Men jag gjorde riktigt igår. Ja, ingenting. Haja! Lycka till att försöka uttala de här namnen, by the way. Nej, tack. Jo, jag vill att du försöker, för jag kunde inte. Jaha, okej. Den här... Det ska jag börja med. Det tar... Ja, men det är ju... Jag get it. Vadå? I don't. Det är... Aldrash. Mm. Aldrash. Viking. Oj. Ja, farmvar. Farmvar och Aldrash. Okej. Okay. Farmvar, what the fuck. Oj. Den röda är brun farmvar. I grunden. Farmvar. Oj. Den röda, det finns en liten knapp bredvid köpknappen som visar den riktiga färgen. Ja, den är det. Ah, cool. Ja, det visste jag inte. Funkar det på de andra också? Då har jag helt missat. Det funkar på de andra också. Ja. Men de lade sig nyligen till den funktionen. Den har inte funnits i flera år liksom. Oh my god, vilken ska du ha? Jag ska ha båda, men... Ja, jo, men jag vet inte vilken jag ska ha. Jag ska hitta ett bra namn också. Jag vill ha Aldrash. Aldrash. Jag ska ha Aldrash, så. Ja. Åh gud, namn och sånt. Ja, det var det jag sa. Nej, det är... Vi slumpar Heavy Light, när jag kan ha två. Jag vet det. Den ska ju heta Dragon i... Jag tänkte så bra. Men du kan bara döpa den till Dragon om du vill. Ja, det kan jag säga. Det är lite för simpelt kan jag. Det funkar. Dragon i och Dragon O. Okej. Ja, men det blir lite så. Dragony är lite mer kvinnligt och Dragono är lite manligt. Nej. Dragony och Dragono springer igenom skogen. Baka. Nej. Dragon, jag vet inte. Dragon... Ah, nu tar vi den gröna här. Den var faktiskt jävligt häftig. Vilken då? Den gröna. Jag tyckte nästan mer om den röda blå. Ja, men jag tyckte den gröna var lite mer dark. De har gjort fjälltemat väldigt snyggt på dem, måste jag säga. Mm-hmm. Deras skin. Var det O-et? Snyggt gjort. Jag försöker hitta O-et, var det O-et? Dragon. Dragon. Dragon O. Ja, nästan Dragon. Mm. Dragon O. Ja. Dragon O. Och jag ska köpa, du kan köpa ett pet också. Du ska köpa det petet som matchar. Okej. Ska bara välja om vi kör bra dragon. Oh, sen så ska jag köpa. Oh, jag ska ha ett, jag kommer rida barbacka på de här hästarna och så kommer jag köra ett medieval trends. Oj. Vi har ju fått såna med spetsar och skit. All right. Där ska vi ha. De måste på och göra lite mer såna medeltids saker. Ja. Vad störigt och att jag hoppas att Saddlebugs grejen finns kvar. Ja, där är pets. Bara är du hemma eller vad du... Nej, jag är här! Där är Pet, jag ser den här också. Nej, jag ser det. Jag ser folk står och samlar där. Jag står inte samlar inget folk. Eller... Nej, men jag såg en drake flyga men folk står och samlade så det ser ut som de stod runt den. Jaha. Jag åker hem och hämtar häst och... Ja, jag kör inte. De är skitsöta. Mm. Tvi. Så, nu ska jag in och hämta. Ah, in. Åh, vad kul, då kan vi testa dem i ridhuset så kan vi kolla på det samtidigt. Du dog, eller vad hände?
Yes, vänta så, jag ska gå och se. Jag kunde köpa den, men jag klickade fel. Nu gick den. Ja. Ja, men då det som du köpte den röda så hämtar jag ut den gröna. Mm. Yes. Oh. Jag är på väg med min röda strax. Oh my god. Jag älskar hornet på nosen. Hornet på vad? Nosen. Hornet på nosen. Mulan. Det är jättebra. Nosen, Mulan. Lilla Mulan. Mm, donut. Rudolfs näsa. Jag har en jätte... Vad är det? Hallå. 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 Det är inte jag. Jag är i stall. Hoppa av. Jag också. Jaha, du menar din häst. Yes, min häst. Min drake. Men hoppa av så. Bara min vanliga outfit. Ja just det, jag har spritt ut allting som ett jävla... Nej, Nico. Din häst. Okej, nu ska jag hitta en tröja bara. För det ska finnas... Ja. Jag måste ha en grön tröja som passar. Åh gud, jag vet inte vad jag har. Nu är inget så mycket som passar. Nej, jag vet, men jag brukar vilja ha något som är... Ja. Ja. Nej, men jag trodde det skulle finnas någonting som passade så här perfekt. Nej. Ja, det är druidkläderna typ, men jag vill inte ha dem, jag känner. Ja, lite. Mm. Jag hittar typ ingenting ändå. Jag har ett set med kläder som kan passa jättebra om jag kan hitta det. Var fasen kan jag ha lagt de kläderna? Är några speciella du lagt undan bara alla? Det är speciella kläder som jag har haft några gånger till en annan outfit, men jag ska se om jag kan hitta dem. Ja, okay. Annars får detta funka så länge. Vet inte hur jag ska fixa, men du får nu. Mm. Det här blir ju helt fantastiskt. Men då hade jag ett sånt trendsliggandes. Nu ska vi titta här. Nej, massa rosetter. Nej, jag har inget sånt trendsliggandes. Men jag ska ju ha... Oh, jag kan inte ha briller på mig, nu får jag ju... Alltså egentligen tror jag... Men jag tänker, fan just det, man måste ha det också. Men vad jobbigt det här blev nu då, fan jag känner mig så stressad. Ta ingen från. Jo, jag känner mig stressad för att mamma kommer ringa vilken sekund som helst. Jag stressar sönder mig. Men har jag inte det på riktigt? Var är mina druidkläder då? Där var de. Det är inte samma gröna färg. Nej. Nej. Då är ju, förlåt med de här kläderna får inte så dyga då. Nej, det får bli bra. Jag ska bara hämta ett. Ja, jag tror. Men kan det sluta lagga hela tiden? Jag hatar min dumma dator. Laggar det? Nej, men FPSen fuckar upp det så det fryser sig emellan. Det är skitirriterande. Jag har ett grönt hår, det kan vi ta. Det blir jättefint. Så, och så kör vi ett... Nu måste vi hitta trends och grejer. Just det, man måste ju ha... Så frågan är om jag vill ha... Oh my god. Men häst, chilla vad du rör dig. Inte vitt, åh herregud. Ska jag ha brynt på den svarta kanske? För att det passade ju nästan lite bättre. Så vänta, finns det en brun sadel som har guldigt? Vad har jag gjort? Visa ägda. Nej, alla sadlar är med silver. Japp. Fedge. Hittar du inte det du vill ha? Nej, och det kommer inte bli snyggt. Det kommer inte bli snyggt med silver, det är det som stör mig. Den är guldig. Jag vet inte vad som kan passa till. Men den där är guldig, den kan vi ta. Så. Ja, det glömde jag. Den är guldig. Jag glömmer det jag säger. Jag vet att det är trends. Nej, det fanns i och för sig silver som är mycket snyggare i guld. Ja, men vet du, vi kör. Ett. Men... Jag är jätteförvirrad. Men ska det finnas i... Men det måste ju finnas fler såna här trends. Är jag dum, eller?
Titta på mig, häst. Jag började leta efter specifikt. Ja, jag letar efter specifikt. Vad är det? Vad för specifikt? Nej, det är bara trends. Alltså, medieval okay. trends. Okej, okay, jag tänkte om det hette något speciellt. Kan jag leta kolla också? Nej, det är nog lugnt. Men det där kan nog funka. Är det inte nog med horn dock? Jag tänker att jag ska köra ett som är lite lättare. Horn med horn. Är inte det? Så är det guldiga i så fall. Ja, det där. Den tar vi. Oh my god, lycka till att hitta ett schabrak som passar. Jesus Christ. Ett schabrak. Det kommer inte finnas något schabrak. Häst. Schabrak. Usch, det var jättefult. Men jag tar det så länge för att det får vara så. Nej, det var det inte alls. Usch, ta bort det. Nej, blä. Ew. Varför är allting så fult? Noel, är det kanske inte ska passa till en sak? Jo, men allting är jättefint då. Men kan det komma lite mer sådana riddarkläder och sånt om det är det de verkar som till, men... Det jag vet fan, alltså. Frågan är om jag ska ta det schabraket bara, för att jag tror att det där blir... De kanske har kommit till sån period på sörst, eller de vill ha lite sånt. Det där var sämsta schabraket i världshistorien. Men var är det schabraket då? Det fanns ju ett annat litet som var hur bra som helst. Finns det inte här? Finns det bara i gallerian? Kanske. Nej, det ligger på grott. Okej, så tar vi den. Och så plockar vi bara en random sadelväska. Sluta stressa sönder mig. Nej, inte där. Dit ska schabraket. Den salva ska bli jättebra, säger vi. Så. Nej, men inte fotoläge. Ge mig kameran. Och så ska vi ha den där. Så. Och så flyttar vi bara ner den dit. Det blir jättebra. Oh my gosh. Nu kommer jag ut. Fan, vilken tid det där tog. Så jävla onödigt. Jag har inte ens mobilen här, så jag vet inte om hon kommer ringa. Aj, lite sådär. Surprise call. Oh my god. Inte bra. Ja. Ja, du valde kläder utan sätt, stackare. Ja, men det gör ingenting. Jag har... Det är inte som passar, tycker jag. Jag gillar... jag har inte... I never noticed den här lilla tipsvansen. Just det, tyckte att det var jättesöt, den lilla botten, typ. Vad gulligt. Okej, ridhuset. Aha. Jag är så taggad på att se det här. Ridhuset? Vi ska kunna anpassa musik och skit och bara sträck i, på marken som hjälper oss jättemycket under dressyrlektioner är också kvar. Vi ska kunna... dansa grejer. Oh my god. Hej henne. Hej henne. Hon har ju förberett outfits och skit. Hon har ju varit jätteduktig. Ja, jag tror säkert hon sitter och spelar in hon med. Ja. Oh my god, vad stort det är. Oj. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Det var lite skillnad, jag jävlar. Oh my god, vad fint det är. Oh my lord. Kan vi bara, om du trycker på P så får du hästens vanliga färg. Inte P, H men det. Så. H, okej. Okay. Oh my... varför skulle de knoppa skiten? Don't matter. De ville det. Det är lättare att få fjällen att funka på huvudet. Oh my god, jag gillar flera än de har gjort. Den är gul nu istället för vit. Bling. Nej, själva. Ja, du menar gitareffekter och så. Ja, stopp, jag vill titta på dig. Stopp! Nej, inte med den. Bort med den. Ja, men jag kan inte klicka in. Nej, vet, men du får vänta. Jag sa bara stopp. Ja. Den är fin i färgen. Jag gillar ändå färgen. Men jag tänker... Oh my god. Okej, men jag vill hitta... Jag vill... Om man kan springa... Va fan? Hur fan kom hon dit? Har hon hoppat in dit? Vänta, nu vill jag inspektera här. Ja, man kan öppna här! Och man kan... man kan stänga och grejer. Ja, jag fick inte komma med. Jag dog. Det där? Nej. Oh my god, vad nice. Jag ska gå in och kolla i andra delen. Hoppla!
Duktig häst. Oj, det låter jättemuppigt när man går i huset. Det låter som att man går på broar. Broar? Ja. Oh my god, de har just tavelfunktionen här inne. Där. Vill jag be? Vill jag be? Yes. Då väljer man olika liksom förgjorda banor. Åh, oh. Det finns en dressyrbana nu! Ja, så de har gjort... Jag var inne här... Det här var jättenice. Oh, det var jättehärligt. Oh my god, vilka nice. Åh, oh, vi har fått kafé och grejer. De har verkligen satt ett rätt, vet du? Det är fan vad snyggt. Ja, det var jättefint. Ja, det var jättehärligt. Här har vi... Åh, vi kan byta kläder här nu. Just det, vi har fått vår garderob här äntligen. Okej. Det blir jättebra om man håller på. Fler kameravinklar i ridhuset. Så att man kan titta. Åh, vad nice! Kan man övervaka dressyrprogrammet från mycket bättre vinklar? Fan, vad nice. Oj, vänta nu. Musik! Oj, vad högt det blev. Jag har inte musik. Tryck. Nej, men jag är telefonen. Jaha, just det. Jag vill ha den här musiken. Och så sänker vi lite, för det var jävligt högt. Det här låter som sån här medieval drocksock. Passa om det. Du skulle bara ha sån jousting. Fäckning på helt rygg och syn. Ja. Ja, musiken hänger inte med ut. Hon var dåligt. Ja. Ja, jag trodde det hängde. Och här har vi en butik till hästarna som... Det borde den göra, det är högtalare uppe i hela avdelningen. Jag vet inte, jag har sånt. Ja, du får klaga. Jo, nu hängde den med. Fina, det första med. Jo, nu hängde den med. Nu är musiken med. Ja. Kan man... Ja. Vänta, nu ska jag se. Nu ska jag testa en grej här. Nu ska jag bara... Stopp min kropp. Kan de här hästarna också göra det här? Ja, det kan de. Nice! Jag kan göra en piruett. Kan göra en piruett? Ja, jag ska ha min drakversion, den är cool. Hello. Men jag, alltså jag, nu ska jag inspektera. Du, vad, alltså det här är ju den här nya frisen som kom i vinter som du inte har köpt. Mm. Hur tycker du liksom att den rör sig? Hur tycker du att den är animationsmässigt? Jag tycker den är bra. Det ser lite konstigt ut när jag startar innan jag ser still. Ja. Det var någonting som inte så helt toppen ut. Ja. Men ju den rasetet. Jag tycker nu ska vi göra som jag brukar göra. Jag ska in i kameraläget och så ska jag kolla in ögonen. De var så fina. Kolla runt lite extrema. Men jag sitter och kollar detaljerna på scalesen. Jag kollar detaljerna på ögonen. Tränset passade så bra. Inte för att det här huvudgrejset går ju rakt igenom, men skitsamma. Ja. Jag tyckte ögonen var fantastiska. Och där står du där bak och blinkar. Blinkar? Ja, bästa thumbnailen. Så, thank you. Jaha, okay. Jag vill bara... Alltså, ögonen är jättefina. Det är verkligen fire-inspired. I love it. Mm. Sen har vi vårt lilla pet. Också rätt bra detaljer, faktiskt. Hela är väldigt bra detaljerna, tycker jag. Alltså, oh my god, den där gröna... Med skuggningen när det ser ut som det är fjäll. Mm. Jag tyckte faktiskt att de här var jättefina. I'm proud of Star Stable. Ni har gjort jättefina urhästar. Eller vad fan man nu kallar dem. Magiska hästar. Ja, där är typ det. Mytologiska hästar. Ja. Just, ja, den där är ju fan... Alltså, den är nästan lite lila röd. Ja, men det är fin. Men jag tyckte den skulle vara mer typ blåröd. Men det kanske... Ja. Mm-hmm. Nej, men du snackar väl när vi snackar tråkast hit. De är ju typ alltid lila eller gröna. Ja, men lila är så typiskt. Det är så, alltså, det är så coolt. Ja, jag tycker du drakar. Om du trycker mellanslag när du står stilla så gör den så här. I figured it. Ja. Det är nice. Det där är lite stelt när man ska svänga igen. Ja, men det där typ men, alltså, en piruett ser ish ut så i den också. Det blir inte mycket snyggare. Jag tycker att... Nu vill jag, det här glömmer jag alltid titta på. Jag ska gå ner och kolla på hovarna lite på närmare håll. Mm-hmm. Jag ska ta kameraläget och så ska vi titta. Och de har lagt till en shine på benen som jag inte märkt. På scalesen. Shine? Ja, en shine. Det är typ en shine. Scalesen ser såhär... Jag vet inte, de är shine. Man lägger till svarta detaljer och grejer. Hmm. I like the shine. Nice. Och texturen är alltid...
Det är väl att den typ med, alltså, metallisk färg, texture. Ja, men jag tyckte den blev jätte... Alltså, det var faktiskt nice. Vad häftigt. Ja. Alltså ögonen, jag är helt besatt. Varför den inbjudningen slutar? Nu slutar med det. Lägg av. Jag tycker de har gjort dem fantastiskt bra. Alltså jag brukar liksom, de brukar göra sina hästar jättebra med den här. De får bara mer och mer detaljer för varje gång de gör dem. Det blir så bra. Mhm. Ja. Jag vill kolla på min hela det är liksom skuggningar under fjällen. Det som det mörka bakom fjällen gör att de ändå ser ut som de har djup i sig. Liksom. Ja. Och min rocka har såna prickar under vingarna. Nej, no, de. Ja, vad gulligt. Cute. Kolla lilla munnen. Oj. Den lilla, lilla munnen. Hon var gullig. Mm. Och hur, oj, var det typ? Snacka om att le och berätta sen. Där. Mm. Stopp. Ja, förlåt. Jag vill bara se din också. Ja, din ser ut så. Ja. Vad gulligt. Åh, din har så gröna ögon. Mm. Vad gulligt. Ja. Yes. Min har öppen mun. Varför har din stängd mun? Eller så är det bara typ... Din är hungrig. Att din är hungrig. Nam, nam. Nam. Jag gillade att man kunde ha musik här inne äntligen. Vilken jävla tid det har tagit. Men det märker jag ju sen just där i högtalare och brukar det ju vara längs taket. I, det är alltid musik i dressyr. Det är, yeah. I like i ridhusen brukar jag ha det. Ja. Och jag gillar de, alltså det nya ridhuset är så nice. Och våra streck och prickar är fortfarande kvar. Jättebra. Star Stable, att ni tog bort dem. Ja. Men det var det. Har ni någonting att göra här? Kan ni filma det någon dag? Ja. Har någonting planerat här? Alltså, med grejen att vi kommer nog ha mycket mer dressyrlektioner och skit under... Jag tror klubben kommer ju lätt vilja ha mer dressyr. Fan vad kul. Det laggar lite på min dator just nu. Ja, men det är bara för att det här är mycket folk. Ja, bara... Jo. Jo, men om man dressyrprogram och sånt och folk inte har bara grejer... Va? Har din häst också sånt? Tryck upp din H... Tryck på H. Yep. Ja, de har fan lite rött i änden av svansarna. I didn't know that. Mm. Lite fade. Min har bara svart. Ja. Boring. Ja. Min har en ål som sträcker sig. Det är liksom... Ja. Och de... Okej, jag ser att tränset och sadeln inte har samma färg, men jag bryr mig inte just nu. Jag kommer ändå inte rida runt på de här med... Jag ska kolla om saddlebugs-grejen funkar fortfarande. Är det någonting så? Saddlebugs-grejen? Nej, den funkar testa på. Inte. Nej, det funkar inte. Fan också. Nej, det funkar inte. Said about it! Wow, musiken. Blev helt julig och konstig. Alltså så! Den är förberedd på jul redan. Nej, det är inte Christmas. Måste börja i tid. Måste börja i tid. Ja. Jag tyckte ändå om... Vänta, nu vill jag kolla lite på den här lilla mulen här. Den har blivit mycket... Den är nästan grå. Oh my god, den här hästen har gröna ögon! Vad fin! Vilken ögonfärg har din häst när den är vanlig färg? Ja, röd-ish. Röd. Och så still. Bättre du kolla. Kan din häst stå stilla? Nej, du ska stå still. Stå still! Jag står exakt där jag behöver stå. Ja, bra. Röd-bryna typ. Orange nästan. Typ det jag sa nästan. Ja, men jag sa, du sa kolla. Ja, men det får jag du säga. Jag ser inte färger lika bra som du. Den... Ja, men orange typ. Ja. Kolla lite nog om du använder fotoläget. Kolla på min häst. Det... Kolla på min hästögon. Mm. De är jättekula. Japp. De är jätte... De kommer om det är Sagan om ringen, eldöga saken. Eye of Sauron, eller vad den heter. Ja, precis. Eye of Sauron. Ja, yeah. Flammeögat. Ja, jag tyckte det var jättekul. Jag älskar det. I like it. It's pretty. Vet du vad jag tycker att vi gör? Jag tycker vi sticker och tar en thumbnail. Okej. Okay. Till... Yeah, ja. Oj, oj, oj. Ah, nej! Haha, man kan hoppa över dörren. Jo. Nej, ja, jo. Ja, jo, det vore väl lite konstigt här. Ah, flump.
plump. Alltså svansanimationen har jag alltid hatat på den här hästen. Men, hej Maja. Men... det var någon från klubben. Nej, men jag ser att man klubben. Vi ska till svansstoppsbyn. Väldigt långt ner i listan. Extremt långt ner i listan. Nej, för animationen på svansen såg så ful ut när svansen var så långhårig på originalhästarna som kom. Den var så mycket snyggare till det här. Ja, det här var jättenäst. Ja. Det var så att de fan i dragformen som den lilla taggen. Lilla, ja. Tallkotten på toppen. Taggkotten. Ja, men hur är den tallkotte? Hon ser när hon springer och svajar väldigt bra. Det såg lite Spyro ut. Ja. Oh, hon var smart. Hon hade satt, hon hade tagit den tröjan. Nej, det var en låda där. Det gör inte som jag. Jag fastnar där istället. Ja. Jag väntar. Ser du mig? Ja. I do. Down here. Yep. Vi ska över på denna sidan. Okej. Okay. Nu tror jag säkert världens största omväg och folk bara, vad fan ska den här? Jag går där jag vill. Jag följer dig. Du, jag har du vill. Ja, men du hittar ju inte här. Har du ens varit här inne? Ja, det har vi. Det har vi kanske. Nej, vi ska inte upp där. Vi har varit här. Jag hittar inte det. Nu har du i alla fall en häst som mår bra. Inte för att du har bra stats, men ändå. Nej, men... Och den är inte levlad heller, men det går jättebra. Nej. Men gå, hästen. Det går så bra nu, känner jag. Så. Jättebra. Men kraschar i allt ju. Och så hör jag Rocky gå omkring och så vill han in till dig. Tack, Jun! Nej, det är lite tassigt. När han sitter där vid vardagsrummet och tittar. Jaha. Han sitter och stirrar på varför. Fluffy, vad händer? Varför har ni stängt honom? Varför har ni stängt in honom? Vad har ni gjort? Vad har han nu gjort nu? Taskigt. Varför? En gullig gil. Där är en som redan står. Men jag ville ta en thumbnail här. Det här blir så fint. Du kan bara ställa dig så där någonting. Men vad okay. ställ dig bara stå still. Nej, jag står still och hoppa. Jag har studsa. Men luta lagga jävla. Oj, det där lät skitäckligt, men absolut. Du golfade. Jaha. Nej. Jag tog ändå en liten klunk, sorry. Nej, kan min häst bara vända huvudet eller? Nej. Vänta, vi kan... Oh, kan vi lyckas få till en sån bild? Det hade varit så fantastiskt. Mm. Om vi... Fuck off. Om vi kan stegra samtidigt. Nej, kan vi stegra samtidigt? Kanske. Så kan jag ta en thumbnail. Okej, om vi gör det på... Ja, vi gör det på typ 3. Du hör ju mig lite där inifrån så det blir ingen delay på det sättet. Mm. Nej, vänta. Jag klickar på. Du måste gå fram eller backa eller något. Ja, jag vet. Okej, vänta. 1, 2, 3. Okej, det blev inte bra. Nej, okej. Okay. Men gör det en gång till så kan jag försöka tajma det med ljudet utifrån. Ja, okej. Okay. 1, 2, 3. Det blir inte bra. De här hästarna stegrar så jävla fint. Men då vi gör så här istället. Vinklar det så det som jag gör. Och så trycker vi på space när jag säger till istället. Okej. Tryck på space nu. Thank you. Så still. Nu går du ingenstans. Oj, din bara flyr ihop. Ja, men jag tänker jag skulle få en bra thumbnail till. Ja, men ju. Ja. Det var så roligt ut när du var mitt i snurranimation och klickade på läget. Så zoom. Ja, det blev typ... Inte så där jättebra, men jag får... typ inte jättebra. Nej, men det blir så svårt med de här vinklarna. Ja. Du skulle stått på andra sidan av mig istället. Okej. Okay. Och så lite närmare mig. Alltså, du ska nästan vara i mig. Du ska basically snudda min rumpa. Så. Mm-hmm. Okej. Okay. Tryck på space nu. Ja, oj. Det här blir mycket bättre. Okej.
Det var way earlier på den här gången, tyckte jag. Ja, men på min skärm blir det liksom perfekt för att... Ja, okay. Oj, min häst har brötit benet, men det blir jättebra. Stark. Lilla hästen. Ja, lilla hästen. Ja. Doing, doing, doing. Okej, vi gör det där en gång till. Då filmar jag när jag bara står här och gör thumbnails. Ah, ja. Ett, två, tre. Nu blir det perfekt! Ja, nu blir det jättefint! Titta här! Okej, din hästbröt benar mindre än min i alla fall. Yay! Stark. Åh, så kan man göra så här. Jag får se vilken det blir. Om du bara står stilla då, så fixar jag. Ja, tack. Och så ska du få göra mig en tjänst. Absolut. Du ska få ta av ditt träns. Okidoki. Tränset ska av. Boop. Boop. Den här bilden kommer jag få klippa lite sen, men det blir jättebra. Okej. Ja, de är ju basically snodging, men det blir helt perfekt. Så, goody goody. Jag tror jag är klar. Jag stör mig på att tränset har en helt annan färg nu. Men som sagt, jag kommer basically rida omkring liksom... Oj, jag kommer inte använda ljusdjuren för jag tycker att de är större. Jag bara har dem för att ha dem. En samla objekt. Så här kommer jag ju rida omkring. Och jag ska köpa hästskor också. Okay. Jag har inga hästskor! Mm. Jag ska visa ägda. Och inte grått. Hästskor. Så. Då! Nu! Oj, jävlar. Vad hände? Va? Vad hände? Du försvann? Ja, du kan inte ta. Nej, jag är... Ja, jag klickar som jag är för. Så, okej. Okay. Men jag tror vi är good där. Då kan jag börja rendera och sen så ska vi väl åka iväg och fixa i studion. Yes, I can. Yes, okej. Okay, men thanks for joining me. Ja, absolut. De är fina. Ja, de är jättefina. Jag älskar dem. Jag såg inte dem där vid ben. Att det var annan färg där. Ja, knottiga. Du hade ju benskydd så jag sa ju det. De ja, jag vet. Men jag kollade ju på din innan också. Ja. Men ja, det var cool. Men de har lagt till en shine som var helt fantastisk. Ja, jag har det. Oh my god. Haha, nej. Oj. Yes, okej. Okay. Men vi ses igen nästa vecka, hoppas jag, så får vi se vad som händer då. Då kommer det någon ny tävling i Jordviks hästar eller någonting, jag vet inte. Men vi ses igen. Okej, men vi ni får ses nästa vecka också, tills dess, för ni har det så bra. Hej då! Hej då!